Karoliinisen instituutin tiloissa toimivalla syömishäiriöklinikalla Huddingessa on lounasaika. Vain puoli vuotta sitten tämä tilanne olisi ollut anoreksiaa sairastavalle Eelinille täysin mahdoton. Painosta oli lyhyessä ajassa lähtenyt melkein 30 kiloa, eikä loppupäätä hoikistumiselle näkynyt. Det var mamma som sa det att antingen så söker du hjälp eller så får du flytta härifrån, för hon var tvungen att sätta hårt mot hårt. Så att jag skulle verkligen söka hjälp, och det var det som var min räddning då, att hon sa emot så mycket. Klinikalle tullaan joko itse ilmoittautuen tai lääkärin kirjoittaman lähetteen perusteella. Hoidon kehittely Huddingen syömishäiriöklinikalla alkoi 15 vuotta sitten. Klinikan johtaja Cecilia Berg teki tuolloin syömishäiriöitä koskevaa tieteellistä tutkimusta, mutta sai sattumien kautta hoidettavakseen vaikeasti anorektisen potilaan. Vi fokuserade på att lära henne att äta. Det är ju så med anorektiker och bulimiker att de vet inte vad en normal måltid är, hur mycket de ska äta, hur fort de ska äta, var de ska äta och när de ska avsluta en måltid, det vill säga känna sig mätta. Så det måste man lära dem. Klinikan erikoisuutena on ruokailun tarkkaan valvomiseen kehitetty laite, mandomittari. Se kertoo potilaalle, miten paljon syödä ja millä tavoin. Loggar in. Så väljer jag att det är lunch jag ska äta. Potilas oppii normalisoimaan ateriansa laitteen avulla. Keskimäärin vuoden mittaiseksi venyvän hoitojakson loppupuolella laitteen käytöstä luovutaan. Det finns ju bara en väg att bli frisk, och det är att gå rakt fram. Det finns inga genvägar, och det innebär att utsätta sig, eller hur, för det som känns mest fel. För det som är svårast, ja. Huddingen klinikalla keskiössä on, toisin kuin yleensä syömishäiriöhoidossa, ennen kaikkea juuri syöminen. Först får de ett matschema tillsammans med dietisten. Och det ser ganska enkelt ut i början för att det ska vara lätt för patienten att komma in i behandlingen och kunna följa sitt matschema. Potilaiden syöminen suunnitellaan tarkasti. Eniten vaikeuksia potilaille tuottavat elintarvikkeet, joihin hän sairauden edetessä ei ole halunnut koskea ollenkaan. Samalla harjoitellaan syömistä sosiaalisissa tilanteissa. Sen vet jag att ni också hade pratat om att göra något fikaalternativ om ni ska åka in på stan. Träna på det. Vad känns mest naturligt och vad känns minst jobbigt att börja med? Vad skulle man kunna ta då? Jag vet inte riktigt vad de har. Nej. Kommer du ihåg någonting vad du tyckte om förut? Typ sådana vanliga buller bara. Ska vi göra kanske ett exempel med kanelbulle? Då lägger vi in det på eftermiddagsmellanmålet, så kan du tillsammans med din behandlare träna på det. Aterioita ja välipaloja tarjotaan yhteensä 6. Aterioiden ja ruoan runsaus on anorektikolle hoidon alkuvaiheessa vaikeata. Det blir inte lika mycket ångest nu som det var när jag först kom hit. Var det besvärligt i början? Det var väldigt besvärligt i början. Det var det. Och just att det var 6 gånger om dagen, det blir så här, man bryts nästan ner mentalt i början då, för att det är så jobbigt. Erityisesti hoidon alkuvaiheessa potilaat vierailevat ahkerasti klinikan lämpöhuoneessa. Haaleata saunaa muistuttavassa huoneessa syömisen aiheuttama ahdistus lievenee, vaikka liikkumattomuus on anorektikolle aluksi haasteellista. Man tycker att det jag äter alldeles för mycket, då kan det vara väldigt svårt att lägga sig ner och faktiskt vila. För då vill man ju bara upp och göra av med energi. Men till slut så det blir ganska skönt att ligga ändå. Hoitotulokset Huddingen syömishäiriöklinikalta ovat hyviä. Uloskirjoittautumisen yhteydessä tarkistetaan myös potilaan psyykkinen tila. Om en patient börjar i behandling här, vilken patient som helst, så har hon eller han chans att i 75% att bli helt frisk. 15% potilaista saa lisäksi apua syömishäiriönsä, vaikka ei tervehdykään täysin. Eelin tekee piakkoin paluuta klinikalta kotiin. Seuranta-aika on 5 vuotta. Det är skönt att de följer med så länge, men jag ser just på framtiden. Vad har du för framtidsplaner?
Ja, kanske resa runt lite, skaffa familj, men hitta något bra jobb som jag trivs med framför allt.